Hej, det var tjejer. Jag är jätteglad att dyka upp här på YouTube igen. Vi ska bara rätta till kommentarerna igen. Jag hoppas att ni har en jättefin dag och är ni exalterade över att jag är tillbaka på YouTube. Det kommer att komma flera videos här väldigt snart. Just nu så har det varit fullt annat fokus. Men jag vill hoppa in här idag och bara besvara en fråga som en av mina fantastiska klienter bad mig bara så här reflektera över. Så jag tänkte okej, då gör jag det här på YouTube för att då är ni fler som kan dra nytta av svaret. Och den här frågan hade att göra med att bli fosterhem. Så att det här är relevant för alla er som går igenom infertilitet, som vill bli gravida, som vill få barn och som också har den här empatiska förmågan över att ni vill hjälpa andra. För det ser jag är en sån jättevanlig faktor för de klienter som dras till mitt arbete, att många av oss har den här enorma empatin för andra, den här enorma känslan av att vi vill hjälpa till. Inklusive då den här tjejen som ställde den här specifika frågan, vad mina tankar var på, är det rätt läge att ansöka om att bli fosterhem nu för att hjälpa någon andra barn under tiden jag själv vill bli gravid. Och jag vet att den här fantastiska tjejen är inte den enda tjejen som har den här frågan. Jag har sett den flera gånger så det kändes så himla bra här. Så tack för att du frågade den, för det påminner mig att jag kan faktiskt hoppa in på YouTube och ge fler utav er svaret. Och det allra första som jag vill säga när det kommer till vad är rätt sak för mig att göra här och nu? Om vi bara tittar på det från ett perspektiv av, finns det plats i ditt liv? Det skulle vara den första frågan att ställa sig, därför att det finns ingen rätt eller fel svar. Utan vi behöver fråga oss frågorna själva. Så här, vad är min intention? Vad är mitt mål med allting jag gör? Varför gör jag saker? Och om målet är att skapa, om intentionen och målet är att skapa en lycklig mammafamilj, eller en lycklig familj där du är mamma. Vad innebär då en lycklig familj för dig? Innebär det att ha tid tillsammans med dina barn? Innebär det att ha ett inre lugn så att du kan liksom mentalt och känslomässigt vara närvarande med dina barn? Vad innebär ett lyckligt mammaliv för dig? Så det är steg ett, att verkligen börja identifiera. Vad är jag i hjärtat verkligen vill? Det kommer komma här väldigt mycket videos här framöver som handlar om så här, hur manifesterar vi det absolut önskade livet som vi vill leva utan kompromisser? Och det allra första steget är att förstå, vad är det för liv jag verkligen vill leva? Därför de flesta av oss har helt glömt bort det, vi har förträngt det. Vi har skapat en uppfattning om att det jag vill ha är förmodligen inte möjligt. Saker är för bra för att vara sanna, så därför så försöker vi gå efter någon kompromiss. Men så första steget är att verkligen identifiera sig, men vad är det jag verkligen vill ha? Vad är intentionen med vad jag gör? Och sen skulle jag också kolla på, mitt liv just nu. Låt säga att du som tittar på den här videon, du försöker få barn, du kanske tittar på, okej, men ska vi adoptera, eller ska vi bli fosterfamilj, eller inget av de två, men att du hela tiden försöker få barn. För det här är också en jättevanlig sak som jag ser bland mina klienter, att många av tjejerna som kommer till mitt arbete är extremt upptagna redan som det är. Antingen är man jätteupptagen med jobb, man har jättemycket jobb, eller så är man jätteupptagen med allting som pågår här inne, det vill säga alla hjärnspöken. Man är konstant stressad. Där var jag. Jag hade inte jättemycket att fysiskt göra på jobbet. Men jag var konstant stressad på min egen insida. Jag hade så mycket oro, jag hade så mycket ångest. Jag visste inte ens att jag hade ångest. Jag visste knappt vad det var, men jag hade ofta den här oron, den här klumpen i magen, eller klump. Ja, men det kändes mer som en konstant oro. Det var så himla mycket som pågick inom mig som gjorde att hela min verklighet var väldigt, väldigt stressad. Och tittar man på det från ett perspektiv, låt oss leka med tanken att dina barn, så som jag ser det, är ju att dina barn, stjärnorna utav dina barn, de finns redan med runt omkring dig. Och min tanke är att barnen väljer ut sina föräldrar. Dina barn har redan valt ut dig. De har redan valt ut att de ska komma till dig. Och låt oss då leka med nästa tanke, att er gemensamma intention är att du och barnen vill ha ett harmoniskt liv. Där ni har tid tillsammans, där du har tid för dem. Och tänk om det är så att dina barn redan nu väntar på att du ska skapa lugnet och harmonin i ditt liv. För det är det som barnen också vet att du i ditt hjärta vill. Att du vill ha ett harmoniskt liv tillsammans med barnen. Så då blir
frågan, ska jag titta på att adoptera barn nu eller bli fosterhemsfamilj? Är det i linje med att skapa mer harmoni i mitt eget liv? Eller är det i linje med att skapa mera stress, mera ansvar i ett redan fullproppat liv? Så det handlar hela tiden om att ställa sig frågor. Vart är det jag vill? Vart är det jag är just nu? Och de valen som jag gör, rör de mig närmare det jag vill? Eller rör de mig åt ett helt annat håll? Så för att då gå tillbaka till dig som specifikt har frågat den här frågan. Som ditt liv ser ut just nu. Känns det som att det är bra att, för dig själv, baserat på vad det är du vill? Känns det som att det är bra för dig att lägga till en till sak i ditt liv just nu? Eller vore det bättre att börja plocka bort saker ifrån ditt liv? Plocka bort stressmoment. För att fosterhemsfamiljen kommer förmodligen addera mer stress. Det kan vara helt fantastiskt givetvis. För du får känna att du får ta hand om ett till eller flera barn. Men frågan är först och främst kanske också, hur väl tar vi hand om oss själva? De flesta av oss ser till att göra mer saker. Istället för att fokusera på det allra, allra viktigaste, vilket är att lära oss att ta hand om oss själva. Jag var precis och hälsade på min kompis i Amsterdam. Och hennes pojkvän, han har ett stort företag. Han tog oss med på jättefina restauranger. Michelin-restauranger, och hade en upplevelse som jag aldrig har haft förut. Och ju mer jag frågar honom om hans liv och hur han har kunnat bli så otroligt, otroligt framgångsrik, så berättar han för mig att han är jobbnarkoman alltså. Och i och med att jag är ett terapeut, där jag jobbar med liksom vårt undermedvetna sinne, så jag vet att okej, de här olika typerna av beroende kommer ofta ifrån någonting. Det är ofta någonting annat. Vi lägger till mera saker för att bedöva någonting annat. Och det var precis det han förklarade att han har gjort. Han har alltså mått så dåligt på sin egen insida, så att han har jobbat upp så mycket annat som han kan göra, vilket i sin tur har lett honom till att bli otroligt, otroligt framgångsrik. Men han har ingen aning om hur han tar hand om sig själv. Och det är det här som kanske är det första vi behöver, eller första är det första, men det här är en av de viktiga, viktiga sakerna när vi fattar beslut. Och se, okej, men ska jag verkligen ta på mig mera saker just nu? Skulle det vara mer värdefullt om jag skulle kunna lära känna mig själv? En av de viktigaste delarna på min egna personliga resa, från att gå från infertilitet till att skapa ett liv som jag älskar och som jag är så passionerad över. Där jag vaknar upp på morgonen och känner så här, som idag, det är måndag idag. Skriver till min assistent, jag bara, wow, det är måndag morgon, nu kan vi komma igång. Jag är så glad, så peppad, och jobbade i lördags också, tog ledigt på söndag, men så jäkla peppad över att komma igång. Därför att jag älskar det jag gör. Jag älskar det jag gör. Jag har så roligt i mitt liv. Så för mig, mitt företag är inte ett jobb. Det är en hel livsstil. Där jag har så roligt. Jag kan jobba var som helst ifrån hela världen. Där vi nu sitter och pratar om, Jonas och jag. Så här, ska vi tillbaka till Bali? Eller vill vi åka till Grekland och jobba några månader? Vad vill vi göra? Därför att hela världen är vårt arbetsfält. Därför att vi har byggt upp så mycket frihet i vårt liv. Och friheten kommer inte bara från att ha ett onlineföretag, utan friheten kommer här inifrån. Att ha lugnet, att ha harmoni. När vi gick och la oss igår kväll så frågade vi varandra, okay, men vad är det bästa som har varit med din dag? Och när jag svarade på den frågan så sa, det bästa med den här dagen, det är att vi har haft så mycket lugn, vi har haft så mycket harmoni. Det har inte varit någon måste, det har inte varit någon stress, det har bara varit lugn och ro. Och de flesta av våra dagar är så, därför att vi båda två har jobbat på att läka de saker som låg och stressade oss så mycket på vår egen insida. Så för, baserat på vad är din intention med ditt önskade mammaliv, ta reda på vad vill jag känna i mitt önskade liv? Vill jag känna mig stressad? Vill jag känna att det är full rulle hela tiden så att jag kan bedöva det jag egentligen skulle behöva läka? Om det är din intention, go ahead, fyll på med mer saker. Men om din intention är att verkligen leva ett lugnt, harmoniskt liv tillsammans med dina framtida barn,
Börja med att hitta tryggheten i dig själv. Börja med att ta den tiden som du skulle lagt på att ta in extra projekt i ditt liv. Börja ta den tiden till att lägga på att lära känna dig själv. Det här är liksom, det här är tips. Det här är inte vad jag säger att någon ska göra. Men om din intention är att leva ett liv som du absolut älskar. Så min varmaste rekommendation är att lägga inte till saker. Lär dig att börja ta bort saker så att du får mer tid för att fokusera på att verkligen läka dig själv. Därför att ofta när vi mår väldigt, väldigt, väldigt dåligt, det är då vi behöver fylla på med ännu mer saker så att vi slipper känna. Jag har själv varit där. I mitt fall så var det att jag använde väldigt mycket alkohol för att slippa känna någonting. Det var mitt sätt. Och jag såg alltid jätteglad ut. Det var aldrig någon som skulle kunna tänka sig att jag mådde så dåligt. Men på min insida så mådde jag katastrof. Jag var så ledsen. Men jag hade ingen aning om hur jag skulle kunna dela det här med någon. Eller ens erkänna det för mig själv att jag mådde dåligt. För jag hade någon föreställning av att jag måste alltid vara glad. Därför att annars kommer inte andra människor tycka om mig. Men ju mer jag kunde börja lära känna mig själv. Ju mer jag kunde börja säga nej till olika saker. Och börja fokusera på mig. Vad tycker jag om? Vem är Linda? Vad vill Linda? Vad är Lindas drömmar? Och hur kan jag se till att Lindas drömmar går i uppfyllelse? Desto mer lycklig har jag blivit i mitt eget liv. Så jag hoppas att det väcker lite tankar kring hur fattar vi beslut. Vilka parametrar är väldigt bra att ha med när vi fattar beslut. Så att vi kan börja leva ett liv som vi designar själva. Och som inte bara är en produkt utav att vi försöker bedöva saker som vi inte vill se inom oss själva. För när vi börjar titta på vad är det som händer inom mig, det är då vi börjar bli gladare och gladare och gladare. Och ju gladare och lyckligare och lugnare vi blir, ju mer vi börjar känna som vårt önskade mammaliv är, desto snabbare kommer våra biologiska barn komma in. Eller våra barn, de barn som är tänkta att komma till vår familj. Och om det är då är fosterhemsbarn eller adoptivbarn eller biologiska barn, det kommer visa sig. Men allting kommer falla på plats ju bättre, ju mer vi börjar ta hand om oss själva och ju bättre vi börjar må. Så med det sagt så önskar jag er alla en jättefin måndag. Och jag ser jättemycket fram emot att se er i nästa video. Och verkligen håll utkik här. Det kommer komma massa fantastiskt content med hur vi manifesterar ett liv som vi absolut älskar. Där vi har friheten tillsammans med våra barn. Där vi kan resa världen runt, ha världen som vår playground. Där vi tjänar de pengar som vi i hjärtat verkligen vill tjäna för att kunna ha den friheten vi vill ha. Allting sånt kommer att komma här på kanalen. Så håll utkik. Sen ska det bli en fantastisk dag. Puss och kram. Hejdå.